Mitt namn är Lina Perned och jag arbetar som skådespelerska. Jag skulle vilja visa lite utdrag ur produktioner som jag har medverkat i. Särskilt kul. Men händer inte oftare än ett femte år så. Vad låg du inne för 5 år sedan? Glömde det. Knarkade du ändå? Nej. Det var någonting annat jag hade fått i mig. Men jag blev av med det. Blev du med barn? Du älskade Elisabeth. Ja, men herregud, jag kunde väl åtminstone fått chansen att... Jag är trött. Gå, jag måste vila dig. Gå, snälla gå. Jaha, men det kan bara betyda en utav två saker. Alltså? Antingen har jag ingen hjärna, eller så blir det något fel på framkallningen. Du använde träsked, va? Etagelé med tre rev i boa. Va? Etagelé med tre sked i veboa. Ja, det är fuskfranska. Etagelé med tre sked i veboa. Den här snubben, han kan inte ha sig ett skit. Han klär bara av mig. Pryl efter pryl tills jag är helt näck. Här är du. Jag trodde jag skulle dö. Alltså på ett bra sätt. Och när han är färdig med mig och jag är helt viljelös vid det här laget. Så bara sliter han av sig skjortan, drar av sig byxorna så här. Sen bara svartnar det för ögonen för mig. Allvarligt, jag trodde jag skulle svimma. Pang! Det är säkert. Jag har aldrig haft så här kul på Grönan i hela mitt liv. Jag trodde man vuxit ifrån det, men nej. Hej Martin.